Nu är det dags för avsnitt 9 i Lakritsbox-serien. Och nu ska vi se vad den innehåller. Först ut, supersalta bojarder, soft licorice by Gatos, panda licorice torpedos, namitoppa heju, dur regalis från sat, bubs geo. Och vi börjar testa supersalta bojarder, en fransk värsting. Hård. Salmiakpulver inuti. Riktigt god. Den har ätit förut. Ingen nyhet alls. Den får helt klart en 4 lakritspipor. Soft licorice by Gatos. Mjuk. Lakritsstång. Söt lakrits när den är som bäst. Den här får en 5 lakritspipor. Namitoppa. Hey you! Hårdmjuk lakritsbit med salmiakpulver på utsidan. Den får 4 lakritspipor. Panda licorice torpedos. 3 olika färger. De här ger barndomsminnen. De här köpte man på kiosken för 5 öre styck när jag var liten. Och de får 4 lakritspipor. Dur regalis. Ytterpytte små bitar. Ska vi se om de smakar något? Ja, man får ta fler än en. Ja, den smakar som en halstablett ungefär. Eftersom den har lite eukalyptuston. Ja, god. Man måste ta mer än en. Och den får 3 lakritspipor. Bubs Geo. En mjuk lakritsbit med socker på. Jättegod. Och den får 4 lakritspipor. Lådans vinnare. Gatos Soft Licorice. Jättegod lakritsstång. Mjuk, söt lakrits. Fan, inte dum. Och avsnitt 9 låda får betyg 4 lakritspipor. En mycket bra låda. Hoppas du gillade filmen och blir prenumerant på min kanal. Till nästa gång. Hej hej!